Nej men titta vad vi hittade här. En liten björn. Tjena, tjena. Ska du följa mamma och kolla på kameror? Let's go girl. Ah, boy. Hej, det här är min lilla björn. Och jag ser på dig och du ser på mig. Jag ser, jag vill ha dig. Jag vill känna din kropp emot min. När vi två blir väl... Alltså jag vet, det är kanske en jättelämplig låt som man kan sjunga med sina barn. Men det var den jag hade på huvudet nu. Ska du säga någonting i kameran, Liam? Liam? Nej, men det här är i alla fall min snart 5 månaders lilla bebbe. Han har blivit så stor. Och nu är vi faktiskt på väg ut. Det är därför han är påklädd så här. Så att han ser inte ut så här när vi är hemma. Inte med overall och mössa. Utan vi är på väg ut. Så, då är vi på väg ut. Jag har min följeslagare här i. Och... Men nu är vi i alla fall on the road. Här är alltså våran limo. Jag har ju som sagt då 2 barn. Så här är ju då det senaste tillskottet där Liam ligger. Och här är ju den platsen till för Elvin. Där han ska sitta. Men eftersom Elvis är på dagis. Så är det en tom plats. Ni kanske undrar nu varför jag har en dator liggandes där bredvid Liam. Men det är så enkelt för att jag ska faktiskt se vad det är för fel på den. Därför har jag tagit med den. Vi ska gå en sväng på stan. Livet som mamma har med mig lite nödproviant. Inser att jag kommer inte att hinna käka lunch nu. Eftersom jag har så fullt upp med allt annat i mitt liv. Jag vet. Man ska inte äta kexchoklad mitt sådär på dagen. Men shit happens. What to do? Jag menar, hur gott är inte kexchoklad alltså? Så där, nu ska vi se om det är någonting jag kommer uppgradera min kamera till. Se vad det finns. Jag har tagit kundlapp och väntar på att få hjälp. Man kanske ska gå för någon sån här värsting. 25k liksom, det är väl inte så illa. We'll see. Sådär, nu är vi hemma från stan och jag har varit på stan och tittat lite runt på lite olika alternativ till kamera. Som ni ser just nu så är ju inte bilden speciellt bra. Den är väldigt sprakig. Även i första inlägget som jag, mitt oskuldsinlägg, såg ni ju att det var inte jättebra kvalitet och det är ju tråkigt att titta på. Så jag gör allt för er, mina miljontals följare. Jag skojar bara. Nej, men jag vill i alla fall göra ett bra jobb när jag ändå lägger ner så mycket tid på det här. Så idag så ska jag fara in och handla in den nya Nikon-kameran då, som jag hade tänkt att köpa. Nikon eller Nikon? Nikon. Då tänker jag bara på Nike-skorna. Jag vet inte, kan det stämma eller är det jag som samlar? Nikon? Ja, whatever. Det kommer bli en sån som var på halva priset, en riktigt bra, filmar HD, så att jag tror att ni kommer att bli nöjda. Så nu så ska jag packa ihop, dra iväg och hämta på dagis. Min största son är där nu då. Och efter det så blir det inhandling, så då tänkte jag göra en video av... Alltså jag kommer slå ihop det här då. Det som jag filmat med den här gamla kameran som jag använder mig av nu, Sonyn. Som är en riktigt, riktigt bra kamera, men som jag har tappat flera gånger i marken och som börjar sjunga på sista versen. Den kommer jag byta ut mot en Nikon or whatever. Så då får ni se före och efter ett och samma vlogginlägg. Så det blir spännande att se om ni ser någon skillnad. Om inte, då kommer jag hem till er och...
Jag ska jobba. I alla fall så ses vi senare. Ni får följa med helt enkelt när jag handlar in den nya kameran. Hej, nu är jag alltså på väg in till audiovideo, tror jag att det heter. Så, nu är vi alltså inne på audiovideo och här står min lilla kamera. Här har vi då objektivet och så har vi kameran. Vi kommer bli goda vänner, tror jag. Sådär, då ska vi se om vi kan få betala och gå hem och börja filma. Då laddar den när du kommer hem. Okej, hur länge måste det ladda innan man kan börja? Ja, du kan ladda en liten stund bara för att börja leka med. Okej, men för att det ska bli fulladdat så... Please, 2 timmar kanske. 2 timmar? Ja. Då kan jag vara igång och filma ikväll. Precis. Så, nu har vi shoppat färdigt. Det blev en splitter, ny kamera, en Nikon och lite annat gott med visa när jag kommer hem. Tada! Sådär, nu har vi en sprillans ny kamera som rullar. Vad säger ni, är det någon skillnad på denna och den tidigare? Jag är i alla fall jättenöjd med mitt köp och jag har laddat batteriet nu i drygt 2 timmar. Så den är 100%ig nu och bara filmar på en massa. Nu sitter jag ju här med all utrustning, så nu är det bara att köra igång. Jag har skaffat ett kamerastativ, jag har skaffat ljus och jag har en ny kamera. Nu är det bara jag som får träna på att göra lite roliga inlägg och redigering. Så glad är jag för att ha en ny kamera. Nu när jag ändå är igång och babblar så tänkte jag att ta upp en grej med er som jag hörde i morse på radio. Det här är helt sjukt. Nu ska ni lyssna noga. Jag hörde på radion i alla fall att Beyoncé, hon är som sagt gravid med tvillingar. Vilket alla säkert redan vet. Men det är inte det som är sjukt, utan det som faktiskt är helt spårat. Det är att de har köpt en bagga till dessa 2 tvillingar. Som är 24 karats guld. Och jag tror att det var 1 miljon svenska kronor baggan kostade. Men inte nog med det. Det var ju då att de hade köpt tuttar, alltså nappar. Som de har i munnen då. I 24 karat eller någon karat guld med diamanter. En tutte tror jag det nu var då, så kostade den 700 svenska 1000 kronor för en tutte. Alltså kan ni fatta hur mycket bara den baggan och de 2 tuttarna kostar? Det är ju helt jäkla spårat. Alltså blinkar det ljuset nu? Det är typ som, som att jag är på diskoteket. Nej, men i alla fall. Så jag tyckte att det var riktigt, riktigt spårat. Alltså det gör det. Det blinkar. Hallå. Vi vill inte ha något disco. Åh, herregud vad starkt det här. Jag undrar hur det här kommer se ut på film. Jag tycker att det här med Beyoncé var helt spårat. Men har man pengar så har man. Jag tyckte att jag var lite väl sjuk i huvudet. Eller overkill. När jag köpte till mitt första barn, till Elvin, så köpte jag ett Burberry-set för typ 1350, en body som typ blev använd en gång och någon mössa och någon haklapp. Det tyckte jag var väldigt dyrt och påkostat. Men ja, alla har vi väl olika versioner om vad som är dyrt. Så det var jättekul att ni ville följa med mig idag. Ja, nu är klockan mycket här hos mig, så det börjar vara dags att avrunda och göra kvällen. Och den här lampan, alltså det är något skumt med den här jävla diskolampan. Kolla, nu blev det ljust. Hur som helst så, tusen tack, hej då! Vad det finns för alternativ och sådär. Fuck, lampan. Så, då var jag tillbaka hemma igen. Vi har varit och...
Ja, men hej, då var vi tillbaka hemma. Sony is Nikon. Nej, Nikon. Tips om hur... Jag skojar.